Jag har haft ett 150-tal som har boxats. Små killar, tjejer från 10 år och uppåt. Och så upp till senior elit som siktar mot OS. Blandas huller som buller. Och alla blir bättre. Det handlar om så mycket mer än boxning, och det gör ju boxningen även på klubbnivå, men här kan man samla ihop så många och liksom komma med samma information till alla, allihopa, trigga igång dem ordentligt. Och det handlar liksom inte bara om boxning som träning, utan vi får ju hellre fram 100 goda medborgare än att få fram en olympisk mästare. Det ser jag som en lycka liksom i det hela. Jo, vi fick en inbjudan i vår klubb och jag ville gärna åka hit för att lära mig lite mer. Så jag blir bättre för, vad heter det, bäst kan inte alla vara, men man kan bli bättre. Tränaren har varit bra och jag tycker ändå träningen har varit lagom tid. Vi har tränat, haft det jätteroligt. Stojat, lert, ja, haft det bra. De tänker liksom så här på att hur man blir en bra boxare, hur man ska tänka och så. Så jag tycker det är fantastiskt kul att se de här småttingarna och se liksom glöden i deras ögon. Det växer i mig också. Liksom, får tillbaka ny inspiration. Det är inte bara det där resultatet. Vi jobbar med människor och det finns många andra viktiga värden. Det ska hålla livet ut och inte bara över en idrottskarriär. Om de här inte kommer hela vägen så ska de ändå kunna kanske hjälpa till och engagera andra på det här sättet. De vet vad det handlar om, de har varit här själva. De kommer att ta med sina egna aktiva i framtiden och förstå värdet av att vara engagerade i ett föreningsliv. Så det är många pusselbitar i det hela, tycker jag. I början är det kanske så här lite att komma och kolla extra på mig, så här, men det släpper efter ett tag. Så, men det är kul att liksom få veta hur han tränar de andra, så här, de som är i landslaget. Att man kan få samma träning som dem också, fast även om det är på så här elitnivå. Det är från nybörjare till riktigt bra boxare också. Alla får samma sorts träning. Jag känner ju att det här är en väldigt bra stämning och det är väldigt liksom organiserat, och man känner ju verkligen att de vill ju ens bästa här och att de vill ju att man ska utvecklas här. Det är ju nya tekniker, det är nytt folk, är det ju, så det blir lite andra möjligheter. Och är det kanske folk du kan få med till sparring som du kanske inte kan få hemma, du kanske finns en svensk mästare uppe i Norrland, då kan man ju sparras med den personen här ju. Träningen är väldigt, det är en central del, det är därför vi har lägret, men det jag tycker är kul och spännande att se, det är hur alla föreningar, det känns som att föreningsgränserna löses upp. Man pratar med varandra på ett mer öppet sätt, man,
man bygger broar mellan föreningarna och man har ju lite tid emellan passen att man kan kalla det för mingla, man kan kalla det för att sitta ner och prata, hur jobbar ni i er förening med de här frågorna? Så att det blir ju som en mötesplats och det tycker jag också är jätteviktigt. Och det är därför det är så kul att det är så många som är här. Det har ju varit precis så. Det har varit en väldigt stor bredd på deltagare och man har haft en väldigt stor möjlighet att få träna med både mer meriterade boxare och med mindre meriterade. Så att det är verkligen en möjlighet att få lära känna och träffa nytt folk. Och bygga upp ett eget litet lag som man möter sen ute på tävlingsarenorna och sådär. Det är ju jättekul bara det här med att träffa nya aktiva och så lär man känna deras ledare också ju, samtidigt. Ju. Knyta kontakter från hela landet och känna det här att det som jag tränar dagligen med mina aktiva, eller klubbens aktiva rättare sagt, att det funkar faktiskt. Man kommer till helt andra boxare som aldrig har träffat mig och jag har aldrig träffat dem, men det funkar och man får så himla mycket tillbaka. Och det här att de tycker det är superkul och fan vad häftigt och hela den här biten. Och det blir man glad och varm i hjärtat. Det har varit kul, man har tränat mycket. Man har haft väldigt mycket fritid och haft skönt. Väldigt fina stugor att sova i och vara med på fritiden i. Och ja, att det var bra tränare. Jag tycker det är jättebra med sovplatser och maten är jättebra och allting. Och det är bra ytor att träna på. Även om det inte är så här gummigolv och så här mattor. Det är ändå liksom, det är bra att träna. Reaktionerna på att just vara här på Falsterbo är jättepositiva. Ken har själv varit inne på att vi skulle kunna köra det här konceptet på en annan plats. Att man skulle kunna lägga det i Norrland eller Stockholm eller Göteborg eller någon annanstans i Sverige. Men då har vi fått reaktioner just från deltagarna att nej, det är här vi vill vara. Inte bara för att det är Ken och Höllviken som skapar det här, utan för att platsen i sig är en bra plats att vara på. Man bor på kampen, man har vissa typer av träningar på kampen, man har närheten till havet där vi bland annat har morgonträningen. Och att allting är på samma plats, det underlättar liksom logistiken, att vi inte ska behöva gå för långt för att träna eller utbilda. Så att skulle man kunna hitta en likvärdig plats någon annanstans där det finns en boxningsklubb som har det drivet, ja, då skulle vi kunna flytta på det. Men i dagsläget så är det Falsterbo kursgård som är alternativet. Vi höll det i hand, men jag snubblade. Alltså ingen var ju beredd på att man skulle springa ner i havet och nudda den där tråden. Så alla blev helt dyblöta och det tyckte jag var lite roligt. Ja, vi fick springa 800 meter. Det tror jag typ en kvart när vi sprang till stranden där. Sen hade vi lite övningar där man sprang i vattnet. Det var lite annorlunda, men jag har aldrig gjort det förut, men det var kul var det. Det var mest roligt. Kanske inte var så där jättejobbigt, men det var roligt var det.
Det är fantastiskt kul att få springa ner till stranden på morgonen. Det gör allt. Oftast tycker jag det har varit fint väder när vi har varit här. Och det är ju också känns som man kommer utomlands. Det är en väldigt fin strand, så det blir lite som så här, nästan som en wow-känsla. Och sen, jag tycker det är kul att så här, springa i vattnet och så blir lite smutsig också. Så här, det, jag tycker det är väldigt roligt att få springa ner på stranden. Att alla håller ihop i en klunga när vi joggar. Liksom, ingen springer iväg där framme. Vi håller ihop när vi tränar där nere. Jag tycker det är riktigt kul. Se till att hur ska jag nu portionera de här timmarna? Jag måste sova, ska äta, ska träna, ska planera, förbereda. Men jag har tagit makten över mitt liv. Alltså föreläsningarna tycker jag ger en extra grej som inte finns på andra läger. Där tränar man mest, men här så får man det lilla extra. Och det ger jättemycket. Bra föreläsningar, bra människor, bra tankar och ja, precis, meningar och alltihop. Bra. Så det funkar på skador, det funkar på matchsituation, det funkar i relationer, det skulle funka i skolan, vad det nu är ni har för problem eller vad ni vill ha i skolan. Så man kan öva att ta bort, man kan öva och lägga till allt det möjligt i det mentala rummet. I år har det varit väldigt intressant att höra Lisa, då jag har kunnat se mycket, hur man kan arbeta med det jag vill göra i praktiken. Men också se hur man som människa reagerar och provar det praktiskt själv. Och jag tror att det är väldigt viktigt att bygga en stark hjärna för att kunna bygga starka biceps. Så att absolut så ger det ju mig en möjlighet att hantera både min träning men också andra delar i livet. Och så spänner vi ansiktet, vi tar alla musklerna på en och samma gång. Vi biter ju käkarna, vi kniper med ögonen och formar läpparna och trycker upp tungan i gummen. Och så bara trycker, trycker, trycker. Trycker pannan. Och så slappnar ni av, så känner ni att alla spänningar bara precis rinner av er som regn eller som svett. Det här är nog kanske det bästa lägret som jag har någonsin varit med på i hela mitt liv. Och då har jag jobbat med massa olika idrotter, allt från klubbnivå till landslag. Det är ingen som förstår hur bra det här är förrän man är här. Ni som är här vet och känner att ah, wow, det här är helt magiskt. Bra! Jättebra! Var det en klubb? Lite hårda. Tre! Engagemanget var där hos alla. Samarbetet hos tränarna. Röda tråden på alla passen. Och så en prestigelöshet, framförallt från min sida som grundare och lite överledare. Att jag kliver åt sidan och känner att gud, det funkar utan mig. Jag har ju lyckats. Det var mitt mål. Ken har betytt jättemycket för utvecklingen av lägret. Han vill liksom inte att vi ska göra samma saker hela tiden, utan varje år som vi har bestämt oss för att fortsätta så har han haft tankar och idéer om att ja, men vi måste twista det lite, kanske åt det ena hållet. I år till exempel har vi lagt på tränar. Utbildning steg 1 och domarutbildning steg 1. Vi har en workshop idag som kallas Bygg din drömförening. Så att det är inte bara i år ett läge för boxarna, utan vi vill aktivera även deras tränare på plats och erbjuder dem möjlighet att få gå utbildningar för att effektivisera även för dem. Så att Ken har gjort det möjligt med sina tankar och idéer kring utveckling, så han betyder jättemycket. Jag vill framförallt att de här killarna, tjejerna, ledarna, domarna tar med sig den här känslan. Den här glöden och energin och engagemanget. Och att det ska smitta av sig i klubbarna. Och att en liten gnutta prestigelöshet ska fastna i de andra klubbarnas väggar.
Det finns ju ingen som är stoltare än jag när andra föreningar kontaktar mig och frågar hur har du gjort när du har startat en ungdomsstyrelse? Och det är ju framtiden. Vi tränar våra ungdomar till att bli bättre. Boxare, ta medaljer och få framgångar på mästerskap. Men i detta fallet när vi tränar också våra unga ledare för att din framtid hoppa in i den stora styrelsen. Det är nästa steg och det kommer att bli av. Och jag ser grymt fram emot det.